Obviously, we're not happy with the result. We thought we could have played better, but give credit to the opponent. They were very well organized, and they were difficult to break down, especially, you know, considering the tempo in which we moved the ball. Everything was way too slow. We didn't have enough movement offensively, and it made it easy. They could stay in their positions and just defend, and, you know, that was a problem. We talked at halftime about being more active, making more movements behind them into the channels, making more movements from the midfield through behind their back line. And I thought the second half we started pretty lively, and we did create a couple chances, and it looked a little bit better. As the half went on, I would say that we got sloppy. At the end of the game, the last, you know, from the 88th on, you know, they had three chances to score. And, you know, that type of thing is not good, and we need to analyze that and really get better in that area, because we're going to face a lot of opponents this year that are going to do the exact same thing, and it's up to us to be better, and we know that, and we will get better. Okay. Thank you, Greg. Torana? Take it in Swedish. Jag tycker vi börjar matchen väldigt bra första 10 minuterna, kvarten. Sen får de ett rejält tryck på oss, och vi får inte grepp om bollen, och när vi får grepp om bollen så får vi lite för mycket panik. Men vi står ändå upp och vi ligger rätt, och de får inte skapa så mycket. Och precis det som vi har jobbat med, så vi får egentligen matchen dit vi vill ändå. Men jag är ändå inte nöjd med hur vi hanterar anfallsspelet. Vi diskuterade i halvlek hur vi skulle kunna bli mer tydliga i vårt anfallsspel. Det är inte så konstigt heller att vi inte klarar det än. Tobi har varit så kort tid och Jonas med, och det är första gången de spelar tillsammans i kedjan. Men de är så intelligenta spelare, så att i andra halvlek när vi diskuterar så löser de det på ett mycket bättre sätt. När vi gör lite byten får vi också lite mer energi. Vi får kraft framåt med David och Iglikar. Iglikar har en 100% chans, David lika så. David gör mål på, jag vet inte om det är frispark på Tobis nernick. Patrick har ett kanonläge som sitter i bortrum och inte täcker den. Så att ser man till chanserna så är vi giftigaste chanser till, och framförallt tar det över sista kvarten, vilket är imponerande. Med så lite vi har spelat tillsammans. Jag vill berömma Niklas framförallt, och som kommer tillbaka från skada första matchen och är fantastisk i 90 minuter. Att han klarade det. Eloge till hans jobb och rehabjobb. Men jag vill, så lite surt. 3 poäng känns som det är vår. Men till hela matchen så är Hammarby tunga och starka. Men vi gör en väldigt taktiskt bra match ändå. Tack Torane. Frågor? Är det någon som vill öppna upp och ställa frågor? Ja, först här och sen... Greg, Kristoffer Karlsson has looked like a starting player all the preseason. What was he today? You know, we posted something on the internet on our website regarding that, so you should refer to that. I would say that's one of those... unfortunate situations that happen, you know, and I think there was a misunderstanding, and we need to get that cleared up. But, you know, for specifics, refer to our website on that. What did you think of Castro today? I thought he came in, you know, we know his strengths, and on turf he's very good, and he's very technical, and, you know, we brought him in, and he was dangerous. I would think that, you know, he was mobile, running behind that, you know, that right center back and the right back into those spaces, and he was very dangerous. I really liked his performance coming off the bench. That was encouraging for me. Okay, Paulie. Jonas. Ja. Precis. Alltså Jonas, vi har ju knappt tränat ihop dem tillsammans, utan det började vi egentligen med den här veckan när vi fick den truppen vi hade klar. Så att vi har ju bara haft 2 träningar på oss, så det sitter ju inte. Sen
fick Jonas jaga så mycket försvar i den positionen så att han orkade inte anfallsspelsmässigt. Och James var rätt så... Det var inget spel på den sidan. Och James har spelat ihop med Tobi den rollen 2 matcher. Så det kändes som naturligt att göra den förändringen. Och då stoppar vi matchen på en gång. Så hade han inte gjort det så vet jag inte hur det har gått. Precis. Jag tror inte det är någon fara. Men ändå passar det just mot Hammarby att spela Jonas i den rollen. Att få in han där. Vi ville få han rättvänd med boll. Och sen attackera med våra kanter. Det blev inte riktigt kanske så, men han har släppt bollen några gånger så hade det, tror jag, blivit lite farligt. Han ville driva den några gånger lite för mycket. Men jag är ändå nöjd med hans insats. Okej, fler frågor? Jag hade inte tänkt sätta in David lite tidigare. Nej, som ni såg så fick han pingponglungan. Han har varit haft i en halsfluss så att, det var max vad han klarade av. Och han klarade knappt det här som ni såg. Han fick spara på sig försvarsspelsmässigt för att våga attackera anfallsspelsmässigt. Så att det var absolut inte en minut mer hade han orkat. Så att han har bara tränat en träning också. Så. Ja. Kan du tänka dig spela både Alabi och Jönnesson tillsammans? Det är ganska lovande. Ja, det beror på vilka vi möter och hur det ser ut. Vi måste träna tillsammans först. Olika kombinationer och anfallskombinationer. Men nu har vi lite att välja på med Tobi och David, James och Jonas, massa olika spelartyper som är spännande att jobba med, så att får vi lite tid så finns det olika kombinationer. What happened with Max? We're gonna look at that tomorrow. I think it was a slight knee injury. I'm not sure. I think he went into a tackle when he landed it. He tweaked it a little bit. So we're gonna have to get an MRI and see what that damage is. Okay.